sist iväg. Upp i ledningen så ser det väl ut som det är Jankworks och Svenningsson som sticker upp i ledningen. Simolo 245. Rickard Svenningsson alltså från Vänersborgs Motorklubb anmäler och Jankworks i ledningen. Tagdöjtra 7an var det som ligger på en tredje plats och Mattias Hansson från Årjäng. Däremellan har vi alltså 240. Hansson har hoppat på 1000. Mikael Larsson, White Side Racing ligger på en tredje plats. Och det är Mikael, han har framme språkande så han är upptäckt. Vi har alltså 88 på Via Spysterkroning från Riksdagens Motorklubb. Som ligger på en andra plats. 3 Mikael Larsson, 4 Kristoffer Eriksson, 5 är 98 som heter Simon Karlsson. Jag tänkte tack. Samma sak. Ja, jag har provat sänkt lite grann på vallen för det ekar tydligen rejält där uppe. Vi ser i ledningen Svenningsson före då Tobias Pettersson. Så där är det kamp om tredjeplatsen mellan Mikael Larsson och Kristoffer Fredriksson. Mikael Larsson från White Side Racing Team Hallsberg, alltså på en tredje plats för Kristoffer Fredriksson. Svenningsson i ledningen på sista varv för Tobias Pettersson. Mikael Larsson i sin 75. Vi har Kristoffer Fredriksson på en fjärde plats. 5 är då 98 som heter Simon Karlsson. Och sist har vi då Mattias Hansson från Årjängsmotorklubb i sin Nissan. Vi följer då upp i Markonborgen så det är Svenningsson fortsatt i ledning. Så är det Tobias Pettersson. Kampen ligger om tredje plats just nu mellan Mikael Larsson och Kristoffer Fredriksson. Det är Rickard Svenningsson, han vill ha Jankworks som har en sport mot Grus som är inne på som